herrar, tomtar och troll, drakar och demoner. Låt mig ge plats på scenen för prinsessans rockband med prinsessan! Tack, tack! Okej, bandet, nu kör vi! Yeah.
prinsessa! Hej! Var får du någonstans? Jag var tvungen att slåss lite mot en superläskig drake. Jag ska sjunga den för er också.
kanske inte är rädda. Men vi sjunger. Vi sjunger ändå. Ja. Vi får inte somna. Jag purrar det. Så vi vaknar om natten. Och där finns det någonting som... Ja, vänta, jag får fixa det här. Kom igen. Jag är inte rätt för någonting. Jag hittar bara folk. Nu kommer jag! Ja, jag slog mig i huvudet. Men vad är det där? Ja, det är källartorret. Superläskiga källartorret. Jätteläskigt. Ja, jag kan en superläskig sång också. Ja, sjung den så blir vi nog jätterädda. Ja. En källartång är surt. En källartång vill inte veta av en surt som lyser. Som lyser och som lämnar ögon klockan spänt i mörken. Jag tycker det är larm när de kommer steg på party. Jag vill bara vara i mörken. Jag vill bara vara i mörken.
Han ska precis skriva ner i slutet. Jag får på min lilla magen dansa, det är lovligt. Jag finns mycket bra i sjunket. Jag tror jag går ner i källaren igen. Kolla, det var bara jag. Va? Den nya digitala tekniken är fantastisk. Man kan inte skilja saga från verklighet. Åh, visst är det fantastiskt med musik. Underbart, tänk vad skulle man göra om det inte fanns musik. Vilken fasansfull. Då får man ju hitta på en låt. Men om det inte fanns musik? Om det inte fanns musik? Då får man väl skriva en låt. Ja, men jag menar om det inte fanns musik? Per, så här menar jag ju. Ska vi spela den här? 1, 2, 3, musik!
Man hade världens största
nu har vi kommit fram till den spännande melodin som en kärleksduett. För er som inte vet hur en kärleksduett går till så behöver man två personer och de ska vara lite förälskade. Och det här är inte vilka personer som helst, utan det är trollkarlen och häxan. Och nu gäller det att se vem som har lust i bandet och ställa upp på vem vill vara häxan, vem vill vara häxan. Här har vi det här, kanske här, kanske han, kanske han, kanske han, kanske han. Vi tar Klara här, vi är nästan klara. Vi har fortfarande en roll kvar, kanske någon i publiken, så vi var trollkarl, kanske någon i publiken. Han. Vi tar han som nekar. Det är alltid roligt att utsätta folk som tycker det är obehagligt. Han får vara trollkarl. Då måste jag alltid bli kär. Ja, det är inte så dumt att vara kär. Det kan ha mycket gott med sig. Är man glad för? Ja. Så det här låten handlar alltså om trollkarl och häxan. Kära. Klara, du var cool som en frusen sill. Nu är jag kär och ger som en bil. Du gjorde något med någon slags. Nu ser jag bara dig, jag kan inte låta bli. Jag är förtrollad nu och här. Så, här kommer den. Glada tillsammans. Jag är en sak för dina råd.
Där har vi Morgan som spelar vimla och gitarr. Han är bra på kinesiska också, om han är från den kinesiska vanan. Sebastian spelar bas. Bra. Erik har spelat för en lunda. Och Dan är borta och spelar sån här bio. Johan han vill spela gitarr. Och Klara, Klara, hon sjunger och springer och frisar. Och jag heter Let's go.